Are you reading? Did you read it? Can you have a... Yeah. De syskorna kommer ifrån Borås djurpark från början. Det är en skog de reagerar så på. They love you. Väldigt omsvärmar du. Are you okay? Aravis och Aslan kommer från Langedrag. De är inte från samma ställe, alla vargarna. Alla vargar där är ju, alltså det är syskon från två håll. Are you okay, Rosa? Are you okay?